Tjena boys och välkomna tillbaks till BFPro med Barre Båsa, Edmonton Oilers. Och jag vill bara visa lite saker att som ni ser så är vi 81 rated. Väldigt, väldigt nice. Och vi har även 49 poäng. Så 25 mål, 24 assist, vilket är helt sjukt. Vi är plus 14. Så att vi spelar riktigt jäkla bra. Så att jag vill bara visa vilken rating vi var och hur mycket poäng vi har. Och sen även våra stats. Vi har 37 vinster, 14 förluster, 8 övertidsförluster. Så att det verkar väldigt bra och väldigt lovande att vi kommer komma till slutspel, boys. Så nu hoppar vi in mot Winnipeg Jets, boys. Let's go. Right, boys, då kör vi då. Det står 1-1. Det är Leon Draisaitl, as usual. Och Oliver Ekman Larsson som har gjort målen. Så att den här matchen, boys, är viktig. För det är vi mot Patrick Laine. Så att vi får spela bra nu. Så Truba, över till Ekman Larsson. Över till Scheifele. Och det är nära, det är nära, det är nära. Där har vi Laine, Patrick Laine, som sagt. King and Ing. Och det finns några som tror att jag hatar Patrick Laine. Bara för min Pro-serie med Winnipeg Jets. Alltså, jag hatar honom inte. Jag tycker han är skitbra. Så han är, alltså han är grym hockeyspelare. Jag hatar honom inte, alltså. Jag tycker han är skitbra. Det var bara alltså under B-prone för att han spelar så jävla dåligt. Alltså IRL har jag inga problem alls med honom. Han är skitduktig hockeyspelare. Så ni som kommenterar att jag hatar honom och sånt, det gör jag inte. Jag vet inte varför ni tror det. Men i alla fall, boys, nu fokuserar vi på matchen. Så Winnipeg Jets har börjat bra, så de har börjat bra. Truba med pucken. Draisaitl sätter press. Får inte tag i pucken. Truba. Håller i pucken. Truba över till Ekman Larsson. Oliver Ekman Larsson. Håller i. Spelar Truba igen. Truba ner till Elers. Elers. Till Truba. Till Ekman Larsson. Till Truba. Och så Elers. Åh, oh, det är mål. Nikola Elers snipar dit den. Och jäklar alltså. Winnipeg Jets första lina. Krossa våra första lina det där bytet alltså. 19:e målet den här säsongen för Nikola Ehlers. Det är ett väldigt, väldigt snyggt skott. Och det är ett väldigt, väldigt fint spel också. Rakt upp i krysset. Som sagt, skitsnyggt spel av Winnipeg Jets. Kom igen, boys. Ah, boxplay. Det här är inte bra, Oilers. Som sagt, Winnipeg har varit, de har väldigt, väldigt bra stats också. De har spelat riktigt bra den här säsongen också. Så att det är två stycken slutspelslag som möts faktiskt. Kom igen, Nurse. Nurse till Barre. Barre. Bara, ah, men det var inte foppa fint jag tänkte göra. Vad gör jag för något? Fan, sitter och sover här. Det var inte foppa fint jag tänkte göra. Kom igen, big buff. Big buff. Bara tryck till big buff. Det var nice att slås mot honom. All right. Så att ingen bra början för Barre. Ingen bra början för Barre. Och det är, är det utvisning igen? Ah, det är 27 sekunder kvar. Kom igen nu. Viktigt ek här då. Nummer 21. Viktigt ek. Så ja. Till Connor. Connor. Lägger den dit. Kom igen, Larsson. Larsson. Ah, Larsson! Herregud, kom igen, Barre. Lägg ut den bara. Eller? Nej, vi håller i. Varför ska vi lägga ut den? För när ingen åker på oss. Barre, släpper den till. Adam Larsson. Till Barre. Ja, ah, det var inte meningen att passa tillbaks. Men okej, skitsamma. Vi hade ett jäkligt bra läge att skjuta där. Men jag råkade trycka på passningsknappen. Precis när han passade. Det var därför jag passade tillbaka. All right. Det kan inte vara... Ah, det är alltså, vad håller de på med? Varför drar ni massa utvisningar för? Här kommer Nikola Ehlers. Ehlers skjuter. Kommer nu Laine. Patrick Laine. Bara drar pucken. Bara. Håller i. Spela McDavid. McDavid. Dumpa ner den bara. Carl McDavid. Dumpa ner den. Truba. Med pucken. Truba. Spelar Nikola Ehlers. Ehlers. Med pucken. Vad är pucken av McDavid? Adam Larsson. Larsson har den. Spela bara då. Larsson. Nej, vad gör han för något? Varför får han i den så jäkla länge för? Men bara, sätt press på Truba då. Ah! Vi åker på byte, boys. All right, vi kommer ingenstans mot Winnipeg Jets. Vi kommer ingenstans mot Winnipeg Jets, utan de boxar ut oss skitbra. Men det är också att, eller vad heter de? Edmonton Oilers drar hur mycket utvisningar som helst. Fan, vad var det? Typ fyra eller tre eller fyra utvisningar i rad. Så kom igen nu. Brown. Spela Barre då. Barre var nära att göra en one-timer. Nurse med pucken. Barre. Ta tag i pucken, spela Nurse. Nurse över till Brown. Mason räddar. Barre åker på Mason. Måste sätta press på Winnipeg nu. Kom igen, boys. 6 minuter och 54 sekunder kvar. Det är lång tid kvar. Det är lång tid kvar. Kom igen nu, McDavid. Vinteket. McDavid, torska teket. Här kommer Dano. Dano. Ah, Barre får inte tag i pucken. Kom igen nu, Little. Trycks till där. Snygg tackling. Kom igen, McDavid. Över till Nurse. Nurse, toe drag, Nurse, skjut, skjut Nurse, skjut! Det är massa folk framför mål ju.
Stickera med pucken istället. Spela Nurse. Barre, skjut det! Bra räddning där. Men Barre har kvar pucken. Barre har kvar pucken. Spela in emot mål kanske. Ja, ah, jag trodde Leon Draisaitl skulle vara där. Kom igen, en liten med pucken. Spela över till Dano. Dano dumpar ner bara vi åker på biten. Ja, ah, jag trodde Leon Draisaitl skulle åka in mot målet där. För då kanske han skulle fått pucken och kunna dra sig runt målvakten och lägga in den med backhand. Men han åkte bakom mål istället. Och matchen är slut. Vi får inte ens ett byte till. All right, coach. Bra spel, coach. Bra coachat. Bra coachat. Winnipeg Jets vinner matchen i alla fall. Ingenting att snacka om, utan vi hoppar in i nästa match, boys. Vi hoppar in i nästa match. All right, boys. Match nummer två. Match nummer dos är mot Las Vegas Golden Knights. Ni ser att det står 3-3. Och vi börjar med ett powerplay, vilket är riktigt nice. Kom igen nu. Draisaitl missar pucken och den kommer gå till icing. Så att 3-3, boys. Simuleringarna gick. Jag tror vi förlorade första matchen. Nej, vi vann första matchen och förlorade andra i förlängning, tror jag. Så att det var lite segt. Det var lite segt, men som sagt, vi spelar ändå riktigt bra. Kom igen, här kommer Cody Glass. Dumpa ner den till utrustzon. All right, kom igen nu, booma. Booma med pucken. Kom igen, boys. Vi har powerplay. Här kommer Barre. Bryter pucken. Spelar den till McDavid. McDavid skjuter. Var är pucken då? Ja, de ville att jag skulle slåss där, men jag känner att 3-3. Vi har powerplay. Det är inte värt att slåss. Det är inte värt att slåss. McDavid klarar sig. Han klarar sig. Men McDavid vinner tänket där. Knep, boom. Vi till Draisaitl. Draisaitl till Larsson. Till Barre. Barre. Snipe kanske. Oh, det där var inte långt ifrån. Kommer det Draisaitl. Snyggt. Spela Barre då. Barre får inte vägen så. Draisaitl då. Barre. Åh, oh, Grabauer. Vilka räddningar. Draisaitl. Mördar en kille bakom mål. Och sen en otroligt bra passning också av Draisaitl. Kom igen nu. Ja, jag känner lukten av mål. Kom igen nu, McDavid. McDavid förlorar teket. Kom igen, Barre, kan du få tag i den? Brännström får inte ut pucken, utan det är Barre som har pucken. Barre skjuter också i magen på Grabauer som blockerar. All right, Grabauer. Du spelar bra än så länge. Kom igen nu. Det är lång simulering. Jag antar att det är ett mål i powerplay för Edmonton Oilers. Det är det också. 4-3. Bra. Bra andra lina. Mycket bra. Kom igen, boys. Vem har pucken? Det är Connor McJesus. Spelar över den. Åh, vad nära. Kom igen nu, Smith. Slänger iväg pucken bara till en Edmonton-spelare. Kom igen nu, Leon Draisaitl. Har med sig både mig och McDavid där. Men spelar Sekera istället. Sekera skjuter. Ofarligt. Kom igen, boys. Jobba en bara. Kom igen. Vad är det? 13 minuter kvar med matchen. Smith håller i, spelar konstigt till Leon Draisaitl. Draisaitl till Barre. Barre är förbi. Barre vänder runt, spelar Draisaitl. Draisaitl och det är mål! Och vi assisterar Draisaitl. Det börjar bli som en bok det här. Ha? Barre till Draisaitl. De borde skriva en historia om det. Alltså, det är hur många gånger att jag passar Draisaitl nu alltså. Fin inskärning där, spelar Draisaitl. Så Grabauer har ingen chans alltså. Och Edmonton Oilers tar ledningen med 5-3. Kom igen, boys. Vi fortsätter. Alltså, vi har en väldigt, väldigt bra säsong. Alltså, vi har en väldigt, väldigt bra säsong. Jag tror vi är uppe i 54 poäng eller någonting nu. Och det är väldigt bra. Alltså, det är väldigt bra. För en 81 rated spelare. Kom igen, Skinner. Nej, oh, jag var nära att kalla ut pucken där. Så att det är vad säger jag, 54 poäng för en 81 rated spelare. Och säsongen är inte ens sluten. Det är sjukt bra, så kom igen nu, bara spela upp den till Draisaitl. Draisaitl, han kommer faktiskt, Draisaitl. Till Barre, som släpper det till McDavid. Barre är ju fucking assistkung alltså. Herregud, 6-3 till Edmonton Oilers. Och Connor McJesus, jag sitter 27:e mål den här säsongen. Men ja, Draisaitl till Barre, Barre lägger den mellan bena. Till McDavid. Aj, alltså jag är van liksom. Spelar med Draisaitl och McDavid, då gör man poäng alltså, Las Vegas Golden Knights reducerar dock till 6-4, men alltså den här första kedjan, alltså våra första kedjan måste ju vara en av de bästa i ligan alltså. Kom igen nu, McDavid har med sig Barre, håller runt, spelar back, Sekera. Jag vet till Nurse. Får lite problem där. Kom igen, Alex, tack. Tack, Barre där. Vileno, över till James Neal, oh, nära att Vileno får läget där. Och så är det framför mål, herregud. Kom igen nu, boys. Barre kan inte påkäka bort pucken. James Neal till Alex, tack.
Tack till Shane Theodore. Theodore och så McDavid bryter. Kom igen bara. Bara. Zetterberg skjuter också. Och pucken rullar där. Kom igen bara. Vellund. Vellund Nurse. Nurse. Till McDavid. McDavid till Barre. Barre Grabauer där. All right, all right. Så att vi börjar kunna göra filter också. Ni såg det här. Jag nailade. Ja, ni ser det. Jag nailade Zetterberg finten klockren. Fick iväg ett skott också som inte var helt ofarligt. Och matchen är 1 minut och 26 sekunder kvar. Skotten var 40-26 någonting. Kom igen McDavid. McDavid. Åk själv. Spela bara. Bara, håller du? Hitta honom! Dreisaitl! Oh my god! Grabauer var med på den där dock, men oh my god! Vi hittar varandra så jäkla bra. Så kom igen nu, Erik Brännström. Droppa den, vad gör han för något? Han försöker droppa den till Dreisaitl typ. Okej, returen, kom igen boys. Vi åker på en utvisning. Vi åker på en trippingutvisning! Du skämtar med mig. Oh, all right, men en botton där ska ni hålla ut. Det här ska ni hålla. All right boys, så vi vinner matchen med 6-4 i alla fall. Vi gör 2 assist. Kan du gjort något assist också på simuleringen. Men en väldigt, väldigt bra match utav oss alltså. Wow, vilken match. All right boys, match nummer 3 för den här episoden är mot Minnesota Wilds. Och vi leder med 2-0. Det är, ska se, Milan Lucic och Leon Draisaitl tror jag som har gjort mål här. Kom igen, Klefbom. Klefbom med pucken, Klefbom. Bara på bortre kanske. Bara får inte pucken. Klefbom håller i den. Kom igen nu, Klefbom. Larsson. Kom igen nu, Larsson. Klefbom. Ah, ingen framför mål och Kekkonen kan blockera. I alla fall boys, i alla fall. Vi har gjort 55 poäng har vi gjort. 55 poäng, så att det är sjukt bra. 25. Vad var det? 25 mål och 30 assist tror jag. Så att vi har gått över 20 mål säsong. Och 30 mål, eller 30 assist säsongen. Så att det är nice. Kom igen nu, Zucker. Spela Granlund. Mot Brodin, Barre. Pokecheckar bort den, Barre. Kan han komma runt också? Det kan han inte. Den här jäkla hostan alltså. Kom igen nu, Barre. Barre, spinner Rahman. Barre, kom han runt, det gör han också. Han gör han också faktiskt, spela upp den. Men alltså, McDavid och Adam Larsson, vad håller ni på med? Kom igen, Klefbom. Spel enkelt. Där är Barre. Åk över. Dumpa ner den och så åker vi. McDavid och Adam Larsson, vad gjorde ni där? Alltså, båda står vid blå linjen och ingen tar pucken. Fan. All right. 2-0 i alla fall. Och det är boxplay shit också. Jag är helt död också. Coach, finns det ingen annan som kan spela boxplay? Ha? Du ser väl att min energi är nere vid rött. Men här kommer Riley till Coyle. Coyle till Riley. Riley! Åh, pucken ligger hos Klefbom. Eriksson Ek, Joel Eriksson Ek till Riley. Riley med pucken till Stål. Och så är det skottet. Och bort från mål. Coyle. Joel Eriksson Ek, Stål. Eriksson Ek, Stål. Skjuter. Kom igen nu, bort med den. Riley skjuter, Barre. Pokecheckar bort den och knäcker klubban. Kom igen, Barre har ingen klubba. Eriksson Ek. Riley. Briley skjuter. Kom igen boys. Ut med pucken. Herregud. Kom igen Barre. Lås. Kom igen, hjälp mig. Kom igen, ut med pucken. Klefbom. Ut med pucken för i helvete boys. Riley skjuter över. Ut. Sure. Jesus alltså. Herregud. 30 sekunder utan klubba. Bara för mina lagkamrater inte kan skjuta pucken. All right, det där var svettigt alltså. Kom igen nu boys. 2-0, ingen säker ledning alltså. Det är ett mål för Minnesota, de är tillbaka i matchen. Kom igen nu, Bennett. Spela upp den till Coyle. Åh, Barre missar tacklingen där. Coyle kommer runt. Coyle. Barre, kan han få tag i pucken i kanan när han tappar den? Bennett skjuter, bra täckning där av Nurse. Nu har pucken bort från målet. Bort från målet. Kom igen. 11 minuter och 11 sekunder kvar boys. Det är stress, alltså det är nervös alltså. Hade velat vinna hela ligan också, men jag tror Dallas Stars har en sjuk jäkla säsong. Så kom igen nu Barre. Barre, Zetterberg kanske? Ice, lite för långt fram kanske. Riley med pucken. Riley, bra pokecheck där och Draisaitl. Kom igen, Riley med pucken. Får ändå pucken. Ja, vi är ju där. Kom igen, Riley. Med pucken. Riley med pucken. Spelar även till Granlund. Till Niederreiter. Till Riley. Riley till
jag vet inte vad han heter. Barre, kan han bara täcka då? Bort från målet. All right. All right. 10 minuter kvar, boys. Minnesota, de är inte dåliga. Alltså, nu är det lovsimulering. Det är säkert reducering 2-1. Nej, det är det inte. Det är 3-0 till Edmonton Oilers. Viktigt. Och så vi har powerplay också. Rice. Riktigt bra där. Men boys, han kommer lägga ut den. Han kommer lägga ut den. Suter till Richter. Richter till Suter. Eller Suter tror han. Det uttalas. Men det klev på. Bara är där. Bara är där. Så jag bara med dig. Zetterberg. Ah, jag försöker komma förbi med Zetterberg igen. Men de tar den precis hela tiden. Kom igen, bara. Richie. McDavid, spela Barre. Aj, han får inte tag i pucken. Barre, kom igen, ner och hjälp. Det är din McDavid. Spela Barre då, Barre skjuter, oh my god. Kom igen McDavid, spela Barre då. Aj, kom igen McDavid. Dreisaitl, vem har pucken? Ah, Richard får den. Kom igen boys, jobba igen. Suter, skjuter pucken, oh my god. Vad nära. Kom igen boys, ta pucken. Det är din. Dreisaitl, all right, offside. Offside boys, offside. Det där var väldigt nära att pucken studsa in bakom Brossois, eller vad han nu heter. Brossois. Det var väldigt nära att pucken var studsa på axeln eller någonting. Var nära att studsa ner bakom, alltså det var väldigt farligt. Kom igen nu. 2 minuter 38 sekunder kvar. Edmonton Oilers har powerplay. Men Nurse. Dreisaitl, dumpa ner den. Där åker McDavid. McDavid vinner pucken snyggt. Till Dreisaitl, uff! Och Kekkonen blockerar och bara åker på målvakten. All right, boys. Så just det, ja, det, jag kan säga så här också. Det är inte långt kvar till slutspel, boys. Så att... hämta popcornen och ladda upp inför slutspel snart, boys. Men Nurse, tappa pucken. Dreisaitl till Barre. Spela över till Nurse. Nurse till McDavid. McDavid till Barre. Barre håller i. Spela tillbaks till... Oh, Dreisaitl var det tänkt. Där kunde varit snyggt. Han kan ha haft upp ett mål där. Men Nurse spelar upp den till Barre. Barre. En mot en. Zetterberg, han gör inte det. Men han gör Foppa istället, Barre. Spela över den till Dreisaitl då. Kom igen. Dreisaitl är där. Jag trodde det var Dreisaitl. Kom igen. Barre spelar upp den till backen. Sekera. Över till Nurse. Vad fan var det där, Nurse? Skämtar du med mig, eller? Får vi jobba igen, boys? Jag håller backen. Men Barre, där ja. Så ser ut den då. Aj, vi får inte se ut den. Trocheck. Suter. Riley. Trocheck. Kom igen, Nurse. Det är din. Nurse får inte ut pucken. Men Trocheck. Över till Riley. Riley. Mördas av Lucic. Kom igen, vi måste åka på byte, boys. Barre. Spela över den till Nurse. Nurse. Till Barre kanske igen. Barre skjuter. Åh, vad nära. Och Suter kan lägga ut pucken. Vi åker på byte. Det var ett långt byte där för Barre. Vi kan nog. Nej, vi får ingenting. All right, bra. Det var nära alltså. Det var nära att vi satte den där. Men. Vad var det inte? Kekkonek eller någonting räddad. Lång simulering, boys. Det är 4-0 till Edmonton Oilers som vinner med Minnesota. Det är oförtjänt med 4-0 alltså. Men det är skönt att vi vinner i alla fall, boys. Så vi hoppar in i sista matchen för den här episoden. Let's go. All right, boys. Då kör vi då sista matchen för den här episoden mot St. Louis Blues. Vi ser att vi leder med 3-1. Och jag var även inne och kollade lite statistik. Vi har gjort 58 poäng på 68 matcher. Vi är medium elit. Så att alltså vi kommer... Jag tror vi kommer växa bra mycket alltså. Om vi har tur. Till nästa säsong alltså. Och jag kollade även statistiken på ligan. Dallas Stars leder fortfarande. Jag tror vi har 95 poäng. De har 106 poäng. De har redan clinchat slutspelsplatsen alltså. Så att Dallas Stars har en monster. Oj, oj, oj. Barre fri förresten. Vad händer? Barre? Aj, vi missar. McDavid på returerna. Aj, vad händer där? Hur fan kommer jag fri? Från tekning bara rakt fram. Det jag skulle säga var att jag tror inte att vi kommer kunna vinna ligan. Alltså. Jag tror Dallas Stars har clinchat den platsen. Alltså. För de, jag vet inte, de har en sjuk jäkla säsong. Alltså. Men i alla fall, vi ligger tvåa. Vi har 95 poäng. Så att, vi har, alltså, jag tror inte vi missar slutspel. Det är helt omöjligt att vi skulle missa slutspel nu. Så att, bered er för slutspel, boys.
Vi kom aldrig till slutspel när vi spelade i Dallas. Första säsongen med Edmonton Oilers. Slutspel direkt, och då är det klart att även Dallas Stars ska ta sig till slutspel. Så att det verkar vara vi som gjorde att Dallas Stars inte gick till slutspel, vilket är ganska sjukt. Men Schwartz, var är pucken då? Bara av pucken, bara av pucken, spela upp den till Pysik. Kom igen, Pysik, toe drag. Lite väl avancerat kanske, men bra skott ändå. Kom igen nu, Schmaltz till Gunnarsson sätts på press. Kom igen, var är pucken då? Schmaltz lägger upp den till Barbashev skjuter, bra räddning. Och vad är pucken då? Pucken är där. Och Barre lägger sig på målvakten för att täcka pucken extra mycket. All right. 11 minuter och 19 sekunder kvar. 3-1 fortfarande. Som sagt, vi har gjort mycket poäng den här säsongen. Alltså. Vi har ju väldigt, väldigt bra säsong. Kom igen nu, Draisaitl. Nurse till Barre. Kommer han runt och gör han första. Spelar till McDavid. Bra räddning där av... Vem är det som står i St. Louis Blues nu? Är det Allen eller? Eller vem är det som står? Jag kommer inte ihåg. Kom igen nu, Barre. Jobba mot Dunn. Bowmister. Bra teckning där av Leon Draisaitl. Kom igen nu, Barre får inte tag i pucken. Skottet kommer igen. Kom igen nu, Nurse. Nej, framför mål! Jag tror det var vi som pokecheckade den där, va? Vi åker på byte. Jag tror vi pokecheckade den precis där. Det där kunde gått illa, alltså. All right, 10 minuter kvar ner till... 5 minuter och det är powerplay till Edmonton Oilers. Nice. Skinner har även han har spelat väldigt, väldigt bra. Så jag gillade honom från början, men nu har han verkligen steppat upp. Kom igen, McDavid. Torska teket. Parayako. Barre. Skjuter! Högt över. Och Petrangelo kan lägga ut den till Paul Stastny. Kom igen nu. Stastny dumpa. Till Sekera. Sekera upp till Barre. Barre. Långt uppe. Barre. Vad hände med mina finter? Vad var det där för något? Kom igen boys, jobba hem. Vem har pucken? Där är pucken hos McGinn. Kom igen Barre, det är din. Vindpuck, så ja. Barre. Håll i. Släpp den till Leon Draisaitl. Tillbaks till Barre kanske. Barre. Håller i. Kommer runt. Barre. Håll i. Snyggt. Spela McDavid till Barre igen. Barre skjuter. Synd. Kom igen, på Stastny med pucken. Jobba hem. På Stastny. Sätts på press utav Barre. Kom igen, McGinn. Håller i pucken. McGinn spelar Petrangelo. Över till Parayako. Barre slänger sig och täcker skottet. Oj. Kung är du, Barre. Offra sig för laget. Kom igen, McGinn. Var är pucken någonstans? Sekera har den. Sekera. Lägger inte ut pucken. Vad håller han på med? På Stastny till Perron. Till Petrangelo. Pucken ligger framför mål. Nurse, kan han få ut pucken då? Det kan han inte. McGinn skjuter. Herregud! Ut med pucken för fan! Nurse, spela Barre. Vi tar ut pucken istället. Kom igen nu Barre. Dumpa ner den bara och så kommer vi. Årets kaos alltså, verkligen. Vi får dykande blockering i alla fall. Vi offrar våra liv för Edmonton Oilers. Och matchen slutar. 3-1 boys, så vi vinner den här matchen också. Nice. Har ni ett video, glöm inte att lämna en fet tumme upp på den här videon. 100 likes hade varit riktigt nice. Och jag tror det kommer vara en eller två episoder kvar innan slutspel börjar. Så jag hoppas ni ser fram emot det. Glöm inte att prenumerera så ni inte missar det. Så ses vi i nästa video boys. Ha det bäst.